Tjena, Otto Micke. Om du ser så ligger jag lurpass här. Lite Kanada Gäst och Svana. Och jag får sända det, för jag placerar ut en kamera här. Men jag tycker på den här kameran så fotar från ett annat håll också. Vi ska gå hem och titta på hur det ser ut. Vi hörs. Tjena, Otto Micke. Nu har jag krypit lite närmare här för att fota den här kanadagässen. Och min remote-kamera som jag har längre bort här. Det är lite intressant. De börjar bli lite nyfikna på mig, så jag har kommit ganska nära det. Men vi får se, det kommer mer. Ja, det här är min berömda låda som jag har här. Det är, vi ska vrida på den här så ni får se vad det är för någonting. Nu kommer de bli säkert lite oroliga. Men här har jag då en 1424 som jag har då i en vatten eller en väderskyddad låda. Vi öppnar den här så får ni se vad den innehåller. Så har man här då en kamera, en pocket visard. Och en kamera med en liten QLED. Ett bra sätt att ta lite bilder här då. Och som ni ser har ju fåglarna här, de flyger här. Så planterar jag ut den där och så kan jag fota med en annan. Väldigt behändigt. Och snurrar. Men det här är lite tips från Fotomicke hur man kan köra lite remote-kamera med djurbilder, fågelbilder, perfekt. Jag har lagt ut lite fågelmat här också så att de ska vara och plocka lite grann här, så att få lite läckra bilder. Problemet med den här är att du måste ha, jag brukar ha en annan låda som jag låter stå ute ett par dygn så att de lär känna igen lådan. För att annars så kan det vara lite problem. Så enklare för att jag lyfter in och ut den här enheten. Man kan ju kamouflera dem också. Fördelen genom att man har genomskinligt. Det är att jag kan ju då enkelt slå igång. Nu kanske det syns lite dåligt här. Men då kan jag köra live view-funktionen. På den. Slår vi av den där. Så kör vi live view. Om man har en genomskinlig låda. För att man har lite koll. Och som ni ser så kommer den att utlösa. Nu kör jag med 8 GB kort. Ultra 2 har jag kört här nu i de här. Jag fick tag i lite billiga sådana kort. Så jag har dem på remote-kameran, för det är sällan man kör långa serier med dem. Men då kan jag stå 300-500 meter ifrån och utlösa kameran. Funkar väldigt bra. Tjena, Foto Micke här igen. Ja, nu är det den här berömda lådan som jag har, som är ganska smidig. Att jag har ju då så att jag kör live view, så jag kan ju se hur jag ställer in den. Det är därför jag har genomskinliga lådor. Funkar väldigt bra. Locket är ju vattentätt. Och inne i lådan så har jag ju då 1424 som jag har gjort då en speciell sån. Och sen har jag då med kardborre satt fast en pocket visav. Så då har jag en komplett utrustning som jag lätt kan bara lyfta ner här. Så. Och jag kan ju då ställa autofokusen med live view, ställa in den vinkel jag vill ha på motivet. Så där vill jag ha den, säger vi. Ställer jag in skärpan. Ja, den är där. Och sen tar jag bort live view-läget. Och sen då kör jag med radio då. Och kan utlösa kameran. Funkar väldigt bra. Det var ett litet tips till Magnus Nyman. Nu vet du vad vi kommer att köra med när jag kommer ner till dig. Med dessa lådor. Hej hej!